idag har jag fått två stycken brev hem. Och det första brevet ser ut så här. Och det är från Blommy som det står där. Som ni ser har jag redan öppnat det. Och då fick jag hem ett brev först. Som ser ut så där. Och jag skriver alla information här nere. Vad det står här. Så det jag inte behöver upprepa. Och det blir så roligt. Men då fick jag soltatueringar. Som ser ut så där. Och det ska man ha när man solar och sätta typ på magen om man vill ha det. Och när man solar så här, ding, så har man hjärtanet. Och när man tar bort hjärtanet så har det format som ett hjärta. Och det är lite svårt att förklara. Men jag är jättenöjd över den här soltatueringen. Så den, tack så jättemycket Blommy om jag sa rätt. Sedan så har jag fått ett annat brev som ser ut så där med en jättefin text här och jättemånga frimärken här, jättefint. Och som sagt har jag också öppnat den redan. Men då har jag blivit sponsrad av Tesso som är ett grymt märke eller hemsidan. Och först så fick jag sån här sak som man kan tvätta mobilen eller iPaden med. Förlåt. Sedan så beställde jag fel. Men det är till hörlurar. Och jag trodde att jag beställde hörlurar så här riktiga. Det här är så här heter det. Hörlura skin till hörlurar. Och jag beställde fel. Och alltså ser ni. Jag skulle beställa till iPad skin, eller till iPaden, men jag beställde tyvärr fel för jag trodde det var hörlurar, som dum jag var, för det är ett företag som säljer skin. Men det ser ut så där, det är jättefint skin, men tyvärr så beställde jag fel. På hemsidan så var det så här reklam på hörlurarna när skinnet satt på, så ni kan kolla deras hemsida. Om ni har såna hörlurar så skriver ni i kommentarerna och då kan jag skicka hem det till er. Så, för jag har inga såna hörlurar som de hade. Men om ni har det så kan jag skicka det. Det var den här videon. Så hoppas att ni gillade den här videon som jag blev sponsrad av det här. Så hoppas att ni gillade den här videon så ses vi snart. Hejdå!